bestämt för att nu ska det gå lite fortare. De andra tre hänger ihop som ger och långar. Lite lucka upp till Göran Svensson Vännäs. Första lite till 21.55. Den sista rapporten till Göran. Riktat upp sig ganska bra, ingen större fight om några av platserna, men klart i ledningen till de flesta dagen efter Björn Nilsson från Kullevilla som hade gjort den första tiden och Ola Stjärnen som är klar med alternativspåret ligger några billängder efter de andra och håller på att köra sig upp i fältet, vilket gör att han kommer att kunna utmana när de är i uppföder hoppet, påverkar våra såkar, det skickar iväg dem. Göran Tell i ledningen. Göran Nilsson kommer lilla banda. Och efter var lite annorlunda. Till att Ola Stjärnen som sitter på en jävla. Vilka bra motplatsvarje. Det är väldigt annorlunda när de två är något som ska dit. Frågan är om han kommer att klara sig nu, Björn Nilsson. Det verkar som att han jagar på ganska bra där nere. Ola Stjärnen som tog att han som ligger några kilometer utanför Umeå. Det är något annat nu. Vi kan ut på sista varvet med 416 Göran Tell i ledningen Nu ska de till alternativet och då frågan om Ola Stjärnen kan avancera. Och ledande bil bara helt olika förbi och möjlighet att ha en extra till alternativet. Det kan vara fel, men det var rätt roligt om man har varit inne på alternativet. De har ju hängt ihop som hela långhalv hela tiden. Göran Tell sätter ett stort frågetecken på om man verkligen har något större av alternativspåret. Jag vet att så händer det någonting med Strömshuset till före målsvaggan och de får vara att det blir omkörd där och det blir en lite till Ola Stjärnen.